Hallå och välkomna tillbaka till Let's Play Kirby's Adventure. Jag blev lite pärlig för jag höll på att strula lite med timern. Jag var osäker på om jag avslutade inspelningen, men det gjorde jag nog säkert. Jag kände inte ens igen att jag tryckte på knappen. I alla fall, välkomna tillbaka till Let's Play Kirby's Adventure. Och i detta avsnitt så ska vi till femte banan. Femte banan som alla har sett fram emot. För jag ser ingen skillnad på alla banor. Eller klart att jag ser skillnad, men jag är inte den här som... Det är inte som i Super Mario Bros 3 typ, där jag bara... Eller ja, Super Mario Bros spel överhuvudtaget egentligen. Där det typ bara... Ja, men det är ju... Tvärskala igen. Ja, men det är ju värld 2, bana 2. Det är ju en simbana liksom. Det är bara, de spelen har jag ju spelat mer än Kirby. Men... flyg istället. Att jag inte tänkt på det innan. Här har en sån. Men det har bara blivit så att man kan inte banorna riktigt helt hundra. Jaha, vad har du tänkt att vi ska nu då? Nej, vi ska inte till vänster alltså. Det är någonting som saknas. Haha, där. Jag sa inte det riktigt. Ska vi se. Simma. Går det snabbare att simma? Alltså, att, har jag inte tänkt på faktiskt. Slowdown is real, typ. Jättelångsamt just nu. Ska vi höra... Nej, vi kan inte gå höger. Vi ska uppåt alltså. Oh. Självklart. Trevligt välkommande där också. Fire, den kan jag ta. Jag är alltid dålig med alla abilities här. Men alla fiender är typ mycket bättre än mig på dem. Extra liv. Tänder väl på den. Jag tror det är att man ska tända eld på den där stubinen och hinna skynda sig till kanonen, antar jag. Okej. Okay. Hur ska jag göra nu? Jag behöver en sån beam. Är det samma sak? Jag tror inte det är riktigt samma sak, men... Nej, det är inte riktigt samma sak. Han vill inte ha... Inte han heller, utan det är han jag vill ha. Fire. Vänta, är det ens det här jag ska göra? Kanske inte ens det här jag ska göra. Jag kanske typ bara kan fortsätta. Jag ska bara se vad som händer om jag fortsätter. Självklart skulle man... Åh. Alltså jag vet inte om man ska säga så här egentligen, men... Det blir lite så här. Man blir lite glad när LP:n är över. För att Kirby's Adventure är ett bra spel att spela. Men att LP är inte roligt faktiskt. Och jag tror att det är lite sånt man ska... Vad heter det? Man ska ju faktiskt lära sig lite av sina misstag också. Och det har jag väl gjort nu, antar jag. Det känns som att jag tar lite skada med mening. Sånt som... Nej, tillbaka. Flyga tänkte jag göra. Men alltså, det konstiga är att världen som jag är inne på just nu, den känns lite som den sista världen. Det är inte sex världar, va? Jag blir lite osäker nu bara för att jag liksom tycker jag känner igen stället, men... vi ska välja väg. Vi väljer alltid uppe. Okej. Det var inget.
tänkte på, jag undrar om inte jag sa exakt samma sak i min Kirby's Nightmare and Dreamland också när vi var på detta ställe. Se, jag ska hoppa över mig. Okej, du ville stanna kvar där alltså. Det är inte varje dag som du vill stanna kvar där. Vänta lite, är inte det... Den tar jag gärna. Och... kommer inte den sen en typ boss... Gauntlet typ? Jag tror det gör det faktiskt. Men det kommer nog mer mot slutet tror jag. Här kommer en boss som vi har mött typ tre gånger. Ja. Vad har vi för val samtidigt? Det är en ganska enkel boss. Man kan egentligen bara svälja dem om man vill. Man behöver inte liksom skjuta dem på. Vad är ditt problem? Upp då! Alltså vad håller jag på med? Det är lite pinsamt nu. Så ja. Ännu textad ju. Vi får se, jag måste nästan så jag måste kolla upp sen hur många världar det är på spelet. Vi får se det här nu faktiskt. Okej, okay, nej. Det är inte sista sånt. Eller? Nej. Den här bossen tycker jag... Jag fattar inte riktigt varför ta en så många träffar nu kan. In igen, vi ska möta honom. En riktig svärdduell här nu mellan random riddare, eller vad man ska säga, och Kirby. Jag har aldrig förstått mig på riktigt när jag kan träffa honom, när kan jag inte träffa honom. Det är bara liksom, nu är det typ bara, ja, jag slår honom lite grann. Nej! Jag sprang in i honom. Alltså det känns lite så här slippery typ liksom. In igen. Jag nöjer mig inte förrän vi är färdiga med den här bossen. Ja, men, alltså... Kom igen. Nu känns det som att jag typ bryr mig inte riktigt. Nej! Men. Där fick jag honom. Jag avlade det där svärdet sen. Han bara för så. Nu måste vi se. Jag är väldigt förvånad. Eller förvånad. Jag är lite så här fundersam på Level 7 Rainbow Resort. Ah, jag blir osäker nu. Men jag tror faktiskt att jag kommer att avsluta avsnittet här redan. Så tack så mycket för att ni har kollat. Så syns vi nästa gång. Ha det bra, hej då.